tillsammans. Klockan är 6:13 just exakt nu. Jag har precis vaknat. Och jag tänkte bara titta in och säga välkommen till en ny vlogg. Det är torsdag morgon och jag ska precis, ja, starta dagen. Det här är lugnet för stormen. Alla ligger och sover. Och ja, jag ska börja göra frukost. Jag håller på med gröt till barnen. Och jag ska klä på mig. Jag känner mig ganska pigg ändå för att jag gick och la mig hyfsat tidigt. Mer om det senare. Vi ses när vi ses. Jag vet inte. Vi kör igång den här vloggen i alla fall. Sådär. Barnen i bilen. Och vi är redo att rulla. Jag kom precis hem och GT ska åka iväg på jobbet nu. Så nu är jag home alone! Home alone! Home alone! Okej, okay, jag ska ge GT, did you make your tea yourself? Yeah. Wow, good job. And your takeaway tea. Så där, nu har jag pussat min man adjö. Och jag är alltså hemma. Home alone. Och home alone betyder... Nu är det dags att jobba. Jag har ungefär 4 saker jag ska göra innan jag ska hämta på dagis. Alltså de här timmarna är så värdefulla. För att alltså, när man har barnen hemma, 2 små barn, det är inte jättelätt att vara effektiv. Så nu är det bara att köra hjärnet. Så vad jag ska göra nu på morgonen, det är alltså träna. Jag ska redigera kvällens video, för jag kommer inte hinna sen i eftermiddag, för jag har typ fullt upp. Jag ska göra research, för imorgon ska jag filma inför helgen. Så jag har 3 viktiga saker jag ska göra. Så jag kommer spendera 1 timme vardera. Nu är det snart klockan 9, 9, 10, 11. Och herregud, jag har typ 2 timmar kvar. Ja, men vi kör igång. On the edge, we fight and make love at the same time. Hörrni, jag är så himla sen nu. Alltså jag ska vara på dagis om 15 minuter, så vi måste dra nu. Alltså jag vet inte vad det är med mig. Jag är verkligen så här tidsoptimist. Jag bara, men jag hinner det och det. Som jag sa i början, jag bara, det jag ska hinna göra det är att träna. Jag ska hinna träna. Jag ska redigera en video. Och jag ska hinna göra research. Alltså hur tänkte jag då? Kunde jag inte ha sett det redan i morse att jag kommer aldrig hinna det? Nej, utan det ska bli stress. Jag ska försöka klämma in allt. Jag hann träna, det blir ett svinbra pass. Jag hann redigera en del av kvällens video. Inte hela, men större delen. Alltså, inte riktigt hela, men ja. Jag har inte gjort någon research, så det var det enda jag hann göra. Så att tidsoptimist.se. Men nu är jag, alltså, herregud, 10 minuter kvar innan jag ska på dagis. Jag har lärt mig en annan väg som går mycket snabbare, så jag hoppas att jag kommer hinna. Ni kommer få följa med och se om jag kommer i tid eller inte. Hörrni, alltså sjukt vad det gick snabbt att komma hit. Den är 2 minuter över, så nu måste jag springa in. Så jag är 2 minuter sen, men inte dåligt. Ser ni sköldpaddan? Hej. Hej, titta. Nej. Är du rädd? Mamma. Va? Ja? Mamma, kom, mamma. Nu är vi hos Michelle och jag har precis lämnat barnen. Eller jag har inte lämnat, vi har inte gått än. Men som ni vet, eller för er som har hängt med på kanalen och mina vloggar lite mer, så vet ni att jag och Michelle brukar testa ett nytt frukostställe varje torsdag. Torsdag idag, vi har inte ätit någon frukost tillsammans, så vi tänkte käka lunch. Så vi tänkte, förra vloggen så var vi och käkade lunch på Village. Ett jättebra lunchställe för mexikansk mat. Och idag ska vi testa ett annat mexikanskt mat, annan mexikansk restaurang. Så att vi ska liksom jämföra och se vilken som är bättre. Så ni ska få hänga med oss på lunch, och barnen ska få vara här hemma hos Michelle och leka. Så att, så jag är så hungrig, klockan är 1:15, så det är dags för mat nu. Hey Michelle, are you ready to try some new Mexican? I know, I'm hungry, are you hungry? I am super hungry. Alltså, det ser ut som att det kommer börja regna, jag har ingen regnjacka på mig. Jag har faktiskt en hel outfit från bara Sara. Toppen kommer från Sara, byxorna kommer från Sara. Så det är nice, och nu ska vi hoppa in i pickupen så slipper jag köra. Jag parkerar bilen där.
Oh no, you're gonna film. Okej, nu är vi på farligt uppdrag här. Vi ska passera en bilväg här och det är väldigt mycket bilar. Så hoppas att vi inte blir påkörda. Are you okay? Are you still alive? Yeah. Vi får se om det går. Det är livsfarligt här med bilarna för de kör som galningar. Men vi har hittat den mexikanska restaurangen. Den är precis här framme. Det ska bli gött. Okej, nu springer vi. Okej. Where should we sit? Ja. Ja, det ser ju ut att vara lite folk i alla fall. Okej, vi har beställt in en guacamole salsa som redan har kommit med lite chips. Och så en taco chicken och en chicken ball. Michelle, what do you think? Is it gonna be good? Mm-hmm. It's gonna be amazing. Alltså det här ser så gott ut, jag är så himla hungrig. Yum, yum. Här har vi fått in tacobollen och här har vi quesadillan. Alltså det luktar inte så jättegott, men jag ska inte döma än. Vi får se hur det här smakar. Hörrni, det här är det värsta jag någonsin har ätit i hela mitt liv. Nu kan jag prata högt för att det är ju ingen som förstår mig. Men alltså maten var så jäkla äcklig. Alltså vi åt ingenting. Vi åker till nästa, alltså det stället vi var på i förra vloggen, den andra mexikanska restaurangen. För att det här funkar inte. Jag är superhungrig. Jag tog en tugga och höll på att kräkas. Så att kom inte hit, säger jag bara. Det var inte min smak i alla fall. Usch. Michelle. Wait, how was it? No comment. Alltså jag överdriver inte, alltså, jag håller på att kräkas. Alltså det var så fruktansvärt äckligt. Alltså det var så oiligt och alltså vattnet till och med smakade skit. Det smakade, I think here. Så nu ska vi, we're going to another restaurant. Alltså ni förstår inte så sjukt äckligt det här var. Alltså jag mår riktigt, riktigt illa och ni vet, jag tränar ju morse, jag åt lite knäckemackor så jag är ju jättehungrig. Klockan är typ 2, så att det här var den värsta upplevelsen. Alltså inte ens vatten, even the water wasn't good. I don't think that was real ambo. Alltså det var så, aha! Kom inte hit, alltså man vill inte så här svartmåla men jag måste bara rekommendera på hjärtat att det här är inte stället ni ska gå till. Ni ska gå till det andra village, det är så himla nice. Vi har kommit till vårt favoritställe. Vi har just beställt nachos och en quesadilla. Men alltså, Michelle, you know how bad that place was? Jag har aldrig ätit så dålig och äcklig mat på 5 år här i Etiopien. Alltså det smakar skit. Och den här maten som är här är ju så himla god så att det kommer smaka gudomligt. Så att det blir nice. Hon var rädd att jag skulle filma henne. Okej, okay, what is it now? Okej, okay, nu får vi lite chips. Alltså, det går inte att jämföra salsan här. Den är så himla god. Den ser alltså, den andra hade typ så stora feta lökbitar i sig. Fokus, tack. Ja, det blir ingen fokus. Mm. Den är så god. Oh, it's spicy today. It's, det var starkt idag. Jämfört med förra gången. Det var jättegott. Här har vi ett säkert kort. Quesadillas guacamole salsa. Alltså, oh my god. Nu hugger vi in. Vi har beställt in lite te. Alltså, kolla på min te. Te-latte. Det är typ så här mjölk och te. Den håller på att sprängas. Och lite cookies såklart, de här var ju ganska goda då. Vi har precis kommit hem och jag har bytt om till pyjamas, det skönaste som finns. Alltså på riktigt, allvarligt talat, maten som jag åt på den första mexikanska restaurangen är det äckligaste jag ätit på 5 år. Alltså så vidrigt. Jag skojar inte att det var nära på att det höll på att komma upp. Men det var riktigt lyckat till slut i alla fall. Och sen när jag skulle hämta barnen, då lät det så här i bilen på vägen hem. Ja, de var inte speciellt glada över att lämna Michelles hus. De hade haft skitkul. Men nu är vi hemma i alla fall och nu är det dags för familjen AB. Det är snack för imorgon som ska göras. Kläder ska tas fram. Barnen ska badas. Barnen ska äta. Byta pyjamas. Alltså... klockan är 5:30 typ. Så att det är bara att köra igång.
Jag ska även redigera klart kvällens video. Alltså nu ligger ju Sverige 2 timmar bak och det är ju ganska skönt för mig. För när klockan är 8 här, då har jag vanligtvis hunnit redigera färdigt. Och då är klockan bara 6 i Sverige, så det är perfekt. Men ja, vi kör igång kvällsrutinen. Då är det dags att börja välja kläder till morgondagen för barnen. Alltså deras kläder är kaos. Alltså både Liam och Edvins kläder är ihopblandat. Kläder check för morgondagen. Elvin, Liam. Det är dags för Elvins middag. De var jättetrötta och de har ju lekt hur mycket som helst. Så att nu är det mat och sen är det sängdags. Pasta och sås. Där jag precis lagt barnen, de ligger och ser på film, de har inte somnat än. Båda har ätit kvällsmat, middag och yoghurt och kvällssnack. Nu är det dags för mig att redigera färdigt kvällens video. Klockan är, ja den är bara 5:25. Gud vad tidigt det var, liksom. De var jättetrötta, de kommer ligga och se på film säkert en halvtimme. Så nu kör vi igång med lite kvällsjobb. Alltså jag förstår verkligen inte, förut var jag så verkligen nej. Jag bara, alltså jag vill inte ha en stationär, eller jag ville ha en stationär dator. Men jag älskade min laptop. Och nu är jag så här, hur kunde jag älska min laptop? Den här skärmen är så fet att det är så himla nice att redigera. Allt går mycket bättre, smidigare, snabbare. I just love it. I alla fall, nu fokuserar vi på att redigera lite. Avslutade illa. Min. Igår fick vi en leverans från Dubai. Och det här är, för det är så mina Dubai-vloggar förra året, vilket var typ 3000 pers. Så vet ni att jag nämnde om Bens cookies. Alltså Ben är min älskling. Alltså de här cookiesarna är så sjukt goda. Vänta ni bara. Vi fick en hel burk igår. Så här goda är de. Alltså de är typ slut. Alltså de är så. Alltså det går liksom inte att beskriva hur goda de är. Och utan tvekan, de godaste cookiesarna jag ätit i mitt liv. Så är ni i Dubai eller ska till Dubai, glöm då för guds skull inte bort Bens cookies. Ah. Eftersom jag nu är klar klockan 8, jag är klar med, åh gud, jag har glömt bort att göra snack. Måste jag snacka för dagens morgon. Det ska jag göra nu på en gång. Sen ska jag och Ben sätta mig och söka information till min nästa faktavideo som jag ska spela in imorgon. Så jag måste sitta och researcha lite grann. Så att ja, jag och Ben hälsar oss lycka till. Jag har precis tvättat bort sminket och jag har haft en jättebra dag. Jag är väldigt glad. Jag är glad för att ni har tittat på den här vloggen ända tills nu. Tack så jättemycket för att ni har gjort det. Och förresten, ni har väl inte glömt att jag har släppt en merch. Alltså jag har ju en egen merch med ett motiv. Jag kan berätta mer om det i en annan vlogg. Jag tänkte ta upp det i dagens, men jag hann helt enkelt inte med. Men jag länkar i alla fall den nere i beskrivningen. Om ni är intresserade, jag har skitsnygga t-shirtar, telefonskal, hoodies och lite allt möjligt. Så kolla in länken nere i beskrivningen. Och så vill jag bara säga tack så jättemycket för att ni tittar på den här videon. Puss på er. Vi ses imorgon med en väldigt rolig och underhållande video. Ha det bäst. Hej då.